mycket välkomna till den andra upplagan utav Kronan på verket. Ett program från oss på Nordnet som leds av mig, Johan, och Sveriges vassaste sparekonom Frida Bratt. Hallå Frida. Ja, men hallå. Hur är läget? Ja, men det är ju fantastiskt. Vilken fin presentation. Man blir så glad. Du blir peppad från början här i sändningen. Vad kul. Det här är ett program där vi träffar välkända och intressanta personer och pratar med dem om sparande och privatekonomi. Varför tycker vi att det är viktigt och kul? Ja, men vi tycker det är viktigt att inspirera folk till bättre sparande. Ofta, vi i branschen är ganska bra på att prata med svåra ord och göra det ganska krångligt och gör att många kanske undviker att ta tag i sitt sparande, bara för man tycker just att det kan vara lite knepigt. Men vi vill inspirera och därför det här tycker vi är ett bra sätt att göra det på. Just det. Och i förra programmet träffade vi ju Mikael Bindefeldt och pratade med honom om hans uppväxt, karriär och kom in även på hans tankar kring barnsparande. Mm. Det var ett intressant möte, eller hur? Ja, men det var det verkligen. Han hade många tankar kring hur hans egen uppväxt präglar honom och hans syn på pengar och hur han nu som småbarnspappa kommer att agera kring sparande till hans eget barn. Just det. Och nu har du tagit ditt pick och pack igen och gett ut i verkligheten och den här gången ända ut till Värtahamnen här i Stockholm. Ja. Till faktiskt Stockholmsbörsens huvudkontor kan man säga. Ja. Och vem har du träffat där? Ja, men jag har träffat Victoria Silvstedt och de flesta av er känner ju henne säkert som då en framgångsrik modell, entreprenör, men hon är ju också investerare och väldigt aktiv trader på börsen. Så att, hon har många tankar kring hur man bäst placerar sitt kapital. Det låter spännande. Häng med här. Hej Victoria, vad kul att få träffa dig och prata lite sparande. Men jag tänkte vi börja lite från början. Vad var din uppväxt? Hur hade ni det rent ekonomiskt och hur har det präglat dig? Jag växte upp i en familj, en ganska medelklassfamilj. Min pappa jobbade otroligt mycket, han bytte mycket jobb, så var därför vi flyttade runt så mycket. Min syster födde i Uppsala, han var lärare på universitetet i Uppsala och sen började han jobba i ett annat bolag i Norrland som flyttade till Hälsan. Så jag är lite en sån här hippie, så jag har alltid flyttat hela mitt liv. Så jag tror kanske därför jag är så lätt för att liksom move on. Då har du ju präglat dig ganska mycket kanske då, att ni flyttade och sådär. Hur hade ni det rent ekonomiskt? Ekonomiskt, det var väl att, alltså min pappa jobbade mycket så vi hade väl okej, men det var inte medelklass ska vi säga. Så, men det var inte så att vi körde hade några lyxgrejer. Så det var en Volvo och en Saab liksom, och ett litet gulligt hus. Du vet, en vanlig svensk familj om man säger så. Hade ni någon, vet om ni hade någon sparkultur? Alltså sparade dina föräldrar? Jag vet att pappa var ganska... Han var också... Han är accountant. Så han håller koll på allt sånt. Han var otroligt duktig med pengar. Och han var ju lärare också i matematik och fysik, så han är så här genius. Och min mamma var mer, jobbade så här som med spa och du vet så här. Hon var mer, hon är ju retired, men hon var faktiskt en helt annan värld. Men jag vet inte om jag har fått det lite av min far, för han är så här ordning på allting och disciplin liksom. Och sen... så började jag tävla slalom när jag var jätteung. Jag och min syster, vi började tävla slalom när jag var redan 5 år. Oj. Och då fick jag kanske ganska mycket disciplin därifrån. Så min pappa uppväxten var ganska, han var så här. Så ja, men så jag tror jag har gett mig någonting. Det tackar jag pappa för. När jag var tonåring, då var det liksom rebellious time. För det var liksom, ja, nej, du ska göra det, du måste träna, du måste programma. Då ville man ju bara opposite, du vet. Ja, men precis. Och du flyttade också utomlands. Sen flyttade jag utomlands tidigt och kom aldrig tillbaks typ. Nej. Men jag tackar jag pappa nu faktiskt för hans disciplin. Just det, och det kanske sitter i lite grann i hur du ser på just sparande det här med, och lite sådär. Precis, och just det här tävlingsmänniskan och aldrig ge upp. Okay. Även fast det är motgångar, så get up and go. Det låter som något bra att ha med sig. Skulle du säga att du är en spara eller slösa person? Alltså i början när jag tjänade mina första stora pengar när jag flyttade till USA, då var liksom allt jag fick, det bara slösade jag på allt. Jag bjöd alla mina kompisar, min familj, första klassbiljett till Hawaii, värsta party. Jag hyrde en Jaguar ett år som jag vet inte hur, $2,000 om dagen. Alltså jag hade ingen koll. Det var liksom live in the now. Ja. Men hade du ingen koll eller ville du inte ha koll? Jag ville inte ha koll. Det var liksom så här, oh my god.
jag var living the American dream. Men sen, det var väl typ första året, sen hade jag liksom, fick jag råd av economic advisor. Och så när jag började få så här stora kontrakt, och var liksom så här, okej, och pappa, men vad gör du? Liksom, då kom pappa in, men vad gör du? Du måste ju... Vi kan strukturera, hjälpa mig lite att strukturera upp. Alltså, men jag slösar otroligt mycket. Och nu har jag blivit äldre och äldre. Nu är jag mer så här att... jag sparar och försöker vara försiktig, men ändå så vill jag liksom unna mig och min familj. Liksom. Mm. Och tror du att man blir mer ekonomiskt medveten om vad man gör med pengarna ju äldre man blir? Absolut. Jag känner att mer, man tänker mer liksom, gud, nu måste jag kanske... tänk om det blir slut. Man blir mer så här worrisome, men känner jag att det... jag vet inte, på gott och ont kanske. Du är ju investerare också och placerar dina pengar. Hur skulle du beskriva din investeringsfilosofi? Alltså jag har kommit på en otroligt bra plan nu som jag har haft ganska länge. Det är typ 80% av mitt portfolio är ganska säkert. Det är så långsamt sparande. Och är det räntor? Som, ja, det är typ American Hedge Funds har jag mycket i. Och sen några så investmentbolag. Och de pengarna så bara glömmer jag bort. Liksom. Att de sitter där, de har en bra return every year. Inte så jättemånga procent, men det växer i varje fall. Och det är ganska säkert. Så det är någonting som jag känner, okej, okay, that's my safety package. Typ. Sen har jag de andra 20% som det är verkligen play with. Det är casinopengar. Liksom. Casino on the market. Det är, köper jag aktier, trader valuta. Och ibland går det till vinst, ibland går det inte till vinst. Men det är the part of the fun. The adrenaline rush you get. Och det gäller att liksom vara med i timing är ju everything när det kommer till trading. Man måste vara snabb och liksom... Hur mycket tid lägger du på det där? Jag tänkte att trading kan ta rätt mycket tid. Alltså det är någonting som jag följer nyheterna varje dag. Varje morgon jag vaknar sätter jag på Bloomberg Business News och CNBC. Så jag har liksom ena rummet Bloomberg Business News och andra rummet har jag CNBC. Så då har du liksom det... US opening har jag uppe också, innan jag går och lägger mig Asian opening. Så då har jag liksom europeiska marknaden, amerikanska, Asian. Så jag följer the world market och kollar vad som händer. Och nyheter som typ igår när Draghi ska prata från ECB. Och det, sådana där event så måste man ju följa med och kolla vad som händer. Och liksom. Du gillar investmentbolag. Vad är det du gillar med dem? Men det är någonting nytt som jag börjar med här i Sverige. Liksom att jag har gjort det på senare tiden och det känns mer, lite säkert. Och då slipper man gå stock eller aktiepicka själv. Liksom. Ja, man får riskspridning i flera. Då spridning, ja, och då känner jag mig lite mer säker än att sitta och gå in i each and one aktie. Men du, vilken skulle du säga är din bästa affär som du har gjort? Den bästa affären jag gjorde var därför jag blev ganska hooked också, för jag shorted the euro mot dollarn. Ja, du gick kort. Ja, just så. Sorry. Jag gick, säger man så på svenska? Jag gick kort. Jag kortade ner den. I shorted the... Och då var det level över 1,50 mot dollarn. Och sen rasade det ner mot 1,20. Och då blev det en ganska stor hacka där. Det var så big. Då tänkte jag också såklart fråga dig vilken som är din sämsta affär. Det har varit när euron gick ner mot schweiziska francen. Och den höll sig, det var en garanterad 1,20 floor som den schweiziska nationalbanken hade nästan garanterat. Så det var like garanterat för 1,20 och då tänkte jag att det kommer säkert gå. Jag köpte den 1,21 typ. Och sen bara surprise dem allihopa. They broke the floor och den kraschade typ ner till... Det var liksom panik på marknaden och jag... Tack och lov så hade jag en stopploss ändå. Fast jag visste, men det var ju mycket, mycket lägre. Men... Tack snälla Victoria för att du tog dig tid. Vi får prata om ett år till och se om jag har något rätt. Det kanske bara... Fan, smäller och bara kraschar allting. When everyone are back again. Just det, vilken härlig och rolig pratstund du fick med Victoria, får vi väl ändå säga. Ja, vilken absolut. Hon är superhärlig. Och kunnig också. Exakt. Mm. Jag tänkte på några saker som ni pratade om. Det första var investmentbolag. Mm. Pratade Victoria mycket om att hon hade investerat i. Ja. Vad är det för någonting? Men det är ju ett bolag som i sin tur investerar i andra bolag, i andra aktier. Och på så sätt så får du ju, som sparare då, som investerare, en bra riskspridning. För du får liksom innehav i flera andra bolag då.
Det där låter ju bra tycker jag, för då är det alltså människor, kunniga människor med mycket tid, mycket engagemang som ägnar hela sina dagar åt att välja bolag. Ja. Åt mig istället för att jag själv ska sitta och försöka välja de individuella bolagen. Ja, exakt. Och på så sätt så liknar det ju en fond. Mm. Men fördelen som investmentbolag har mot en fond, det är det ju färre, oftast då, färre investeringar. Mm. Men det är också en lägre förvaltningsavgift. Mm. Och det finns någonting som kallas för att du får de här bolagen med en rabatt. Det vill säga aktien kostar lite mindre än vad det sammanlagda värdet i bolaget är av innehavet. Det där ordet har jag hört ibland flyga förbi mig över huvudet. Substansrabatt, är det ordet ute efter. Så hur ska man räkna ut det? Man lägger ihop det totala värdet av innehaven som investmentbolaget äger. Exakt. Och jämför det med börskursen. Ja. Och ibland så är bolagen mindre värda än börskursen. Ja. Mm. Och sen kan de också ibland vara mer värda än börskursen. Ja, men precis. Och nu är det de flesta av våra de stora investmentbolagen på börsen nu. Där får du innehaven till en rabatt. Och det är en stor fördel och ett stort, tycker jag, ett bra argument för att köpa investmentbolag. Särskilt bra tycker jag för nybörjare, just eftersom du får en kunnig person som väljer ut innehaven och det ger en bra riskspridning i sig. Härligt. Och en människa som inte har bekantat sig så mycket med den här typen av bolag tidigare. Vilka är de mest kända investmentbolagen som finns? Det finns väl ett tiotal listade ungefär i Sverige? Jag skulle säga att Investor är kanske det mest populära. Bland Nordnets kunder så förra året var Investor den mest köpta aktien exempelvis. Så att, Investor står i industrivärlden har vi också. Vi har Kinnevik med Zalando exempelvis som största innehav. Ratos, Bure, Latour har seglat upp som ett ganska populärt investmentbolag också nu på senare tid. Så att, vi har ett helt gäng. Just det. Och Investor var faktiskt förra årets mest köpta aktie också utav spararna hos Norden, kan vi lägga till i sammanhanget. Sen kommer du och Victoria också in på det här med valutatrade. De pratar mycket om det här med euro och schweizerfranc och short eller den och sådär. Det där är lite avancerat i mina öron. Liksom. Är det här någonting för vanliga sparare att ägna sig åt, tycker du? Att handla valutor mot varandra? Nej, jag tycker att det är väldigt svårt att förutspå hur en valuta ska röra sig. Så jag tycker inte att spekulera valutor, det är svårt och det är ganska komplext. Och ingenting för nybörjaren direkt, utan det är ganska avancerat. För då ska man ha en uppfattning om ett lands ekonomi mot ett annat landsekonomi istället för att ha en uppfattning om ett specifikt bolag. Ja, eller så här, det kanske inte ens räcker. Den svenska kronan är ju svag. Svensk ekonomi är ju ganska bra. Då är det andra faktorer som spelar in. Så att det är inte så enkelt heller. Svårt och komplicerat, vi lämnar det för nu. Men vi pratade lite grann om, du sa det här med kronan är svag. Mm. Och det hör man ju ofta att kronan är svag och att det kostar mycket att köpa en dollar till exempel eller en euro. Vad får det för effekter på vårt sparande? Ja, men det har ju fått en ganska... Dels så är det ju så att våra stora svenska exportbolag som vi har på börsen, verkstadsbolagen, de får ju en boost av det här. Deras produkter blir ju mer konkurrenskraftiga när de säljer dem ute i Europa framför allt. Så att det har gjort att verkstadsbolagen har ju gått bra. De har gått bra på börsen. Sen kan man ju för sig säga då hur bra är det att de blir dopade lite grann på det här sättet. Då. Det kanske blir så att de lägger effektiviseringar och investeringar lite grann åt sidan, för de behöver inte anstränga sig lika mycket när de ändå blir dopade. Men framförallt så får det effekter på vårt fondsparande. Globalfonder, som är vårt vanligaste sparform kan man säga, får ju en rejäl boost av att kronan är svag mot både dollarn och euron. Så att både USA-fonder, Europa-fonder, globalfonder går ju lite bättre än vad de annars skulle ha gjort då, tack vare den svaga kronan. Och rent privatekonomiskt blir det lite dyrare att åka på semester, eller hur? Ja, men det blir det ju. Så därför är det bra att då lite tröst då kanske att man tar igen det här på fondsparandet. Just det. Vad bra, Frida. Då tror jag att vi sätter punkt faktiskt för det andra programmet här i Kronan på verket och hoppas att ni tyckte att det var kul att hänga med oss ett tag och även lyssna till Victoria Silvstedts intervju. Så säg gärna vad ni tycker om vårt program. Vi finns på Nordnetbloggen och i sociala medier. Vi ses snart igen med ett nytt program. Hej, hej! Hej då!